Och sen vet ni när de har målat klart den här båten, då lägger de upp en bild på Instagram på den underbara dagen vid båten och på grannen som tittade förbi på ett glas rosé. Jo. Och jag är ju den där grannen jag som tittar förbi på ett glas rosé. Ja men visst. Titta förbi bara. När ni vill. Titta förbi. Det är så enkelt och spontant. Titta förbi, men inte för en fluga som går hemma och analyserar det här hela dagen sen. Titta förbi. Ja, när fan då då? Får vi mat där nere, tror du, eller ska vi äta innan? Ja, jag vet inte. Fy fan vad rörigt det blev alltihop nu. Hela jävla dagen är förstörd. Ja, så det här går jag ju och analyserar hemma hela dagen. Så när jag väl ska titta förbi så är jag så jävla överladdad och spänd socialt. Så jag kan ju knappt gå normalt. Hej! Ja, vi tittar förbi lite grann nu. Ja, nej, jag sätter mig ner lite spontant. Jävlar vad nymålat är jag. Nej, jag lägger mig ner i gräset. Jag är så jävla flexibel. Åh, jag får sättningar i korsryggen direkt där. Och pollenallergi har jag också, så hela jävla ansiktet smullar igen. Men skitsamma. Jag ser ingenting, men jag känner så mycket. Nu fick jag analkramp också. Jag vet inte om det är någon igenkänning på, men skitsamma. Åh, här ligger jag. Nu ska jag säga någonting spontant. Jag säger, nu är det gudagott att leva.